Random start. Riders ready. Watch the gate. Elias svänger långt start från ytterbanan där, men det är fler som får kartonstart. Det är helt galet. Det är tre stycken som ligger precis. Ni, hur många som helst ligger sida vid sida. Men det är Joel som kommer först ut här. Fett följt av Henrik. Och där bak är det ändå ett dräng. För där är det, finns det mycket folk som helst. Bland annat Jakob, bland annat Elias. Och det är ju så hårt. Det är Max som ligger där också och försöker. Samtidigt som det är riktigt trångt där mellan Henrik och Jakob. Joel har inte övertaget än så länge, men de kommer bakifrån sakta, så Joel får ligga på. Oj, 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 vad det är hårt. Och sen ut på sista raka så kommer Elias på ytterlökare. Kommer han upp på pall. Han kommer, oj, oj, nej, han skurpar precis in i den här mållinjen. Oj, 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 gick det bra. Det gick hur fort som helst där.